Det här är ett lite svårare fall när det gäller familjerätt och när det gäller arv och bodelning och skuldsanering. Och skuldsanering, det innebär ju att staten går in och hjälper med att betala av skulden om man inte klarar själv. Det är långt ifrån alla som får skuldsanering, men det är ett sätt att förebygga så människor inte hamnar för eviga skulder så att säga. För att det är inte samhällsekonomiskt eller privatekonomiskt lönsamt att ha ett sånt system då. Och då är det så att det är Kronofogdemyndigheten som kan bevilja skuldsanering. Och då beviljar de en person 2008 skuldsanering. Hennes totala skuld uppgick till 3,5 miljoner. Det var skulden som hon hade. Enligt betalningsplanen skulle hon betala 1500 kronor per månad under tiden 2008-2012 och 1760 kronor per månad under tiden 2012-2013 då. Och efter det så ska hon bli skuldfri då. Det är en ganska bra plan, eller hur? Skuldsanering här. Och Kronofogdemyndigheten då, Goffia Financial Group AB, yrkade hos Kronofogdemyndigheten att beslut om skuldsanering skulle upphävas med stöd av 24 paragrafen första stycke i skuldsaneringslagen, eftersom BT:s ekonomiska förhållanden väsentligen förbättrats. Hon har fått ett arv efter hon fick sin skuldsanering, men som hon avstod för att kunna fortsätta med skuldsaneringen. För skuldsaneringen, även fast hon fick ett arv då på 750 000 eller 1,5 miljoner sånt där, så hade hon ändå så stora skulder på 3 miljoner, så skuldsaneringen var för henne ett bra sätt att ta sig ur sin skit. Men att fordringsägarna här, som annars hade gått miste om sina pengar, sa att nej, hon ska inte ha skuldsanering, för nu har hon fått ett arv, så nu ska hon betala oss istället som hon är skyldig. Och det är det som är konflikten då, rättegången då. Till stöd för sin ansökan anförde jag Gotia följande. BT:s far avled i juni 2008. BT var ensam bröstarvinge, alltså ensam då ärva, men skulle endast erhålla sin laglott om 528 000 kronor, eftersom hennes far genom testament överlämnat all sin kvarlåtenskap till BT:s barn då. Och det var väl också så här. Han visste att BT kan inte hålla pengar. Så då fick hennes barn pengarna istället. Och det kan du göra. Alltså, jag kan ju testamentera bort till mina barnbarn hälften av det jag har. Men hälften gick ju till henne då. Och man får tycka vad man vill om det svenska systemet, så det ser ut. För i andra länder så kan man ju testamentera bort allt om man vill, va? Som i England till exempel kan du ju testamentera hur du vill där, som sista vilja. Genom anteckning på testamentet från den 27 juli 2008 förfogade BT över sin laglott på så sätt att hon avstod från den. Så att hon sa nej, jag vill inte ha laglotten. Ja, det är det vi kommer till. Detta har alltså skett först efter faderns död, vilket innebär att BT:s ekonomiska förhållanden måste anses ha förbättrats väsentligt då fadern avled. Den frivilliga förmögenhetsöverföring som BT har gjort har inneburit att medel undanhålls hennes borgenärer. Borgenären är ju den som har lånat ut pengar till person. Genom att hon har sagt att nej, jag vill inte ha arvet, för att jag vill ha easy way out med skuldsaneringen. Skulden är 3,5 miljoner. Betala 1700 kronor i månaden i 5 år. Eller vad det var. Det är ju ganska lindrigt det. Eller hur? Då kan ni räkna ut själv vad det blir. Det är ingenting jämfört med den totala skulden. Så hon, men då säger jag så här. Om du hade så mycket pengar så borde du inte ha fått skuldsanering. Utan du ska betala oss istället. Alltså de som går miste om pengarna andras då. Borgenärerna. Ja, delvis bara. Av staten. Alltså det blir en delvis kompensation av staten. De där reglerna förändras hela tiden också. Staten, vi, det är vi som betalar för det. Vi skattebetalare betalar ju för att staten ska försöka skuldsanera vissa individer och betala lite grann till fordringsägarna. Det är egentligen en typ av övergrepp som staten gör mot borgenärerna. För man säger att ni kommer bara få en del av skulden. Men det är samma sak vid en konkurs också. Om ett företag går i konkurs så får ju inte alla pengar heller. Ta bara gatufesten här. Det var jättemånga som förlorade mycket pengar när gatufesten gick i konkurs. Fordringsägare. Det kanske jag visar er också någon gång. Har gjort det? Nej, då får jag göra det vid ett sammanhang.
vid konkurs och vid såna här saker så får man bara delar av pengarna. Men nu vill ju Gotia Grupp ha mer, för att de sa att men hon hade ju ett arv, så då måste hon betala oss först och sen får ni väl besluta om skuldsanering efter det. Alltså det är Gotia här som hon är skyldig, som vill ha pengarna från arvet. Är ni med då? Men hon säger, nej men då tar jag inte arvet. För det är ingen mening för henne. Det är ingen mening för att ta sin laglott. Man kan inte avstå från laglotten. Det är ingen mening att ta laglotten för att betala bort den bara. Och sen får hon ingen skuldsanering. För då är hon ju fortsatt väldigt skyldig då. Och betala höga räntor på det. Vi ska se hur det går då. För det fallen gäldenär förfar på liknande sätt. Gäldenär är det hon då. En gäldenär är någon som lånar pengar. En borgenär är någon som lånar ut pengar. Gäldenären förfar på liknande sätt. Innan en skuldsanering beslutas har borgenären möjlighet att försätta den i konkurs. Och åtgärden är därmed återvinningsbar då. Alltså man kan ju sätta någon i personlig konkurs då och få pengarna på det sättet då, istället för skuldsaneringen. Att inom ramen för skuldsaneringsinstitutet ger en gäldenär möjlighet att underhålla sina borgenärer mer på ett sätt som annars inte vore möjligt måste anses som obilligt och stridande mot skuldsaneringsinstitutets natur och syfte. Så det, de säger så här, varför ska det vara så att hon har ju pengar att betala oss, men ni alltså ni ser till så att hon inte kan betala oss och komma billigt undan då. Ett dylikt förfarande från gäldenärens sida innan skuldsaneringsbeslutet hade också inneburit att det var oskäligt att bevilja skuldsanering enligt 4 § skuldsaneringslagen då. Alltså att det står då i 4 § att de borde inte ha fått skuldsanering. Då BT avstått från sin laglott och det således inte finns någon medel att fördela mellan borgenärerna finns det enligt Gotia inte någon möjlighet att ändra beslutet, utan den enda möjligheten står till buds att upphäva skuldsaneringen då. Alltså, de säger så här, då måste ni upphäva skuldsaneringen för att vi ska kunna få pengarna. För det, eftersom man har avstått den laglotten då. Vissa övriga borgenärer anslöt sig till Gotias ansökan om upphävande. Så det är nästan en grupptalan. Hon var ju inte bara skyldig Gotia. Hon var ju skyldig fler borgenärer också. Vad säger BT då om sin sak i det här? BT anförde i huvudsak följande. Hennes mor avled 2003. Och BT avstod då från sin laglott för att pappan skulle få bo kvar i orubbat bo. Och det kan man göra. Man kan säga att man behöver inte ha sin laglott när den första föräldern dör. För då kan de få bo kvar då tills den andra föräldern dör och få ut det. Men ett särkullsbarn kan få ut på en gång. Men gemensamma barn måste vänta tills båda föräldrarna har dött. Så ser det ut. När pappan sedan tog upp frågan om testamentet var hans önskan att all kvaråtenskap skulle tillfälla hans barnbarn, alltså BTs 2 söner. Utifrån detta upprättades ett testamente år 1994. Så det här gjordes för länge sedan då tydligen. Så att hon säger att det här är ingenting nytt. Det här har ingenting att göra med min skuldsättning. Utan det här gjorde vi förut. Det handlar om uppsåt och syfte här va. Hade man uppsåt att lura i skuldsaneringsfrågan. Eller gjorde man det innan då. I samband med att bouppteckning efter pappan upprättades i juli 2008 gjordes tillägget på testamentet om att BT avstår från sin laglott. Då. Enligt juristen på begravningsbyrån var detta ett standardförfarande och en ren formalitet för att hon i framtiden inte skulle kunna rikta några krav gentemot sina barn. BTs avsikt har aldrig varit att underhålla några inkomster utan hon har handlat i tron att hennes fars sista vilja ska respekteras och efterföljas. Antyda om att hon skulle ha försökt undanhålla uppgifter från fordringsägarna framstår som orimlig och med tanke på att såväl testament och bouppteckning är offentliga handlingar. BT och hennes make har under lång tid kämpat för att få fram de uppgifter som krävs för ansökan om skuldsanering. Då. Alltså måste man ju ta fram alla uppgifter. Det blev oerhört glada när jag fick beslut om skuldsanering och har skött alla betalningar noggrant. Hon önskar att hänsyn tas till detta och till att hon har handlat i god tro när det gäller den nu uppkomna situationen. Kronofogdemyndigheten, det är nästa part, och vi har ju 3 parter här. Kronofogdemyndigheten som beslutar om skuldsanering. Den här personen då som säger att nej, ni ser det är ganska svårt fall det här. Den säger nej, vi gjorde det här med testamentet innan och vi har inte försökt undanhålla några pengar nu från borgenärerna utan det här är någonting nytt och det har varit offentliga uppgifter. Vad säger Kronofogdemyndigheten i beslut? På ansökan av en borgenär kan Kronofogdemyndigheten
enligt paragraf 24 första stycket punkt 5 i skuldsaneringslagen antingen ändra eller upphäva ett beslut om skuldsanering om gäldenärens ekonomiska förhållanden förbättras väsentligt, vilket de gör om hon skulle ha tagit sin laglott. Efter beslut om skuldsanering och det beror på omständigheter som inte kunnat förutses vid beslutet. Och det är ju ett dödsfall, det är ju sånt man inte kan förutse vid beslutet. I praxis har gäldenären ansetts få en förmögenhetsökning trots att hon valt att avstå från ett arv eller testamentslott. Förmögenhetsökningen har ansetts ske redan vid den tidpunkt gäldenärens förälder avled. Man har alltså bedömt det som att gäldenärens ekonomiska förhållanden väsentligt förbättrats trots att hon inte längre förfogar över tillgångarna i fråga. Förfarandet har medfört att skuldsaneringen upphävs oaktat att gäldenären handlat i god tro. Så det var Kronofogdemyndigheten sa då. Så de upphäver det här. Kronofogdemyndighetens bedömning. Som ensam bröstarvinge skulle BT ha erhållit en laglott på 500 000 ungefär efter sin far. I samband med upprättandet av boupptäckten gjorde hon dock ett frivilligt avstående. Trots att hon därmed inte längre förfogar över tillgången i fråga ska hon enligt Kronofogdemyndighetens bedömning anser att ha fått en förmögenhetsökning då. Det är ett stort belopp och det har förbättrats väsentligt ekonomiska förhållanden. Och det normala förfarandet då gäldenären fått väsentligt förbättrade ekonomiska förhållanden är att ändra skuldsaneringsbeslutet så att borgenärerna får del av det ökade betalningsutrymmet då. Alltså, borgenärerna får mer pengar. För hon skulle ha fått mer pengar, då får även borgenärerna mer pengar. Eftersom BT enligt vad som framgår är att inte längre förfogar över tillgången i fråga framstår det dock inte som meningsfullt att ändra beslutet och upprätta en ny betalningsplan. En förlängning av betalningsplanen skulle endast marginalt kunna kompensera borgenären för belopp det går miste om. Ska vi se. Kronofogdemyndigheten har då att ta ställning till BT:s skuldsanering bör upphävas då. Mot ett sådant beslut talar att skuldsanering ska innebära en slutlig reglering av gäldenärens ekonomiska problem då. Alltså skuldsanering, det ska ju vara att du ska bli skuldfri. Det är det här, det är skuldsanering. Och då måste man titta, vad händer? Kommer personen att bli skuldfri eller inte med de här medlen då? Det kan noteras att BT hävdar att hon handlat i god tro och inte avsikt att underhålla några tillgångar. Det är också att har man handlat i god tro, då, alltså att man hade inte för avsikt att undanhålla pengar från de man var skyldig, då är det lättare att argumentera och fortsatt skuldsanering. Men om man handlar i ond tro, att man medvetet undanhöll saker, då är det sämre. Vidare utgör det ärvda belopp inte mer än cirka en sjundedel av BT:s ursprungliga totala skuldbörda. Så man tittar på det. För ett upphävande talar att BT sedan hennes ekonomiska situation väsentligt förbättras valt att avstå ett arv på 500 000. Vilket innebär att hennes borgenär inte fått möjlighet att ta del av det ökade betalningsutrymme. I sådan förfarande innan skuldsaneringen beviljades hade med största sannolikhet medfört att enligt 4 § skuldsaneringslag inte hade ansetts skäligt att bevilja en skuldsanering. I den samlade bedömningen finner Kronofogdemyndigheten främst med hänsyn till allmänna förutsättningen att en skuldsanering ska vara skälig att besluta att bevilja skuldsaneringen ska upphävas då. Alltså att hon får upphäva skuldsanering på det här för att hon tog inte sin laglott. Det är vad det menas. Och det var ju då, tog man ju då till tingsrätten då. Och därför överklagade BT det här Kronofogdemyndighetens beslut i Mora tingsrätt. Gjorde hon. Och yrkade att tingsrätten skulle lämna Gotias ansökan utan bifall då. Vad som framkommer i ärendet i föreleder inte någon annan bedömning än den som Kronofogdemyndigheten har gjort. BT:s överklagan ska därför lämnas utan bifall. Så att tingsrätten sa att nej, Kronofogdemyndigheten har rätt att upphäva skuldsanering. Du ska börja på att betala dina borgenärer. Du kan inte få skuldsanering fortsatt då. Svea hovrätt överklagar hon till då. På samma sätt då. Vad säger de? Att det saknas vägledande praxis beträffande frågan om en efterbeslutad skuldsanering erhåller rätt till laglott ska anses innebära en sådan förbättring av ekonomiska förhållanden då. Så att man säger hovrätten att det finns ingen praxis på det här. Så vi kanske ska pröva det här i högsta domstolen. Det är det man säger.
Mot denna bakgrund är det av vikt för ledning och rättstillämpning att BT:s överklagande av tingsrättens beslut prövas i högre rätt då. Med ändring av hovrättens beslut meddelar HD tillstånd till målets prövning i hovrätten då. Vid den fortsatta handläggningen i hovrätten bestred vissa borgenärer BT:s yrkande om ändring i överklagande beslut, med andra medgav bifall till överklagandet då. Se vad de säger i det här då. Sen är det samma sak igen här av utredningen. Jag tar det de säger här. Det är ett väldigt svårt fall det här. Men det handlar ju om borgenärers rätt att få pengar jämfört med individens rätt att få skuldsanering vid ändrade ekonomiska förhållanden. Och då beror det på hur stor skuld du har. Det är det man vill pröva. De här 500 000, gör det någon skillnad i de här 3,5 miljoner kronor hon är skyldig? Hade hon varit skyldig 700 000, då hade det varit solklart. Men nu är det inte lika solklart, och det är därför man prövar i högre rättsinstanser då. I det här. Ja. Ja. Hovrätten, på allt det de har tittat på, samma saker då, i princip va? De skriver, det är ju samma typ av saker som kommer upp. Hovrätten finner att beslutet att bevilja skuldsanering ska upphävas. Överklaganden ska därför avslås. Alltså att BT:s överklaganden ska avslås då. Och hovrätten avslår överklaganden. Sen kom det här upp i högsta domstolen. BT överklagade yrkat att HD skulle ändra hovrättens beslut då. Nu ska vi se vad HD säger. Och då går de igenom alla samma saker igen. Och så tittar de på lagets motiv. Och jada, jada. Exakt samma saker. Och även HD avslår överklagandet där. Nej, till slut blev det ju så. Ja. Det blir ju så. Och här är en massa skäl man tittar på då. I det här. Ja, det är taskigt. Hon, det är så här. Om vi tittar sammanfattande slutsätt. På sätt som framgår av HD:s beslut påverkas skuldsanering inte av BT:s rätt till lagbrott efter fadern, medan hennes ekonomiska förhållanden väsentligt förbättras genom efterarv på så sätt att omprövning blir aktuell då. Jaha, är det något nytt där nu, ska vi se. Ja. Och det är ju för att hon var inte ärlig med sin laglott när hon sökte skuldsaneringen. För att skuldsaneringen ska inte vara till för att ta bort pengar från de hon är skyldig som företag och så vidare. Skuldsaneringen ska vara till som sista utvägen. Man inser att det är kört för alla. Eller hur? Det är som om jag skulle låna pengar av alla er, va? Och så vet ni att jag kan inte betala någon av er. Och ni vet att det är kört. Då måste staten gå in och hjälpa till. Men om ni vet att jag får en massa pengar. Och jag meddelar inte det till staten. Då vill ni ha dem. Eller hur? Och därför så kan inte jag få skuldsanering om jag får mer pengar. Även fast jag avstår från laglotten. Ja, de gjorde det då. Alltså alla som får skuldsanering. Företag är ju inte dummare än så. Att de, alla de som får skuldsanering så tittar de. Stämmer verkligen det här ekonomin liksom? För det är, hon har ju lånat några stora belopp från företag. Så det är värt att titta upp det liksom. Ingen av er vill jag ska hamna i en skuldsaneringssituation. För då får ni leva på existensminimum i många år va. Men sen kan ni börja på leva igen. Är ni skyldiga att ha betalningsanmärkningar och sådana saker. Om ni inte betalar era räkningar. Då kan ni få betalningsanmärkningar. Vet vad det är? Det är inte Kronofogdemyndigheten som utfärdar betalningsanmärkningar, vilka folk tror. Utan det är alla inkassoföretag via UC, upplysningscentralen. Så kan ett inkassoföretag göra en anmärkning som sen skickas till UC. En kreditupplysning.
Det är därför när ni tar ett mobillån eller lånar pengar i övrigt, då får man då en upplysning från kreditupplysningen. Att man får hem i brevlådan att det här företaget har tagit en kreditupplysning på dig och ser hur kreditvärdig du är som person då. Och därför så är det jätteviktigt att betala fakturor i tid, för annars kan man få betalningsanmärkningar. Då är det väldigt svårt att få ett vanligt lån sen. Har man fått betalningsanmärkningar, då får man inga vanliga lån, utan då får man ha blankolån som har räntor på 10% eller mer, eller såna här, ja, vad heter det, SMS-låna och vad heter de här andra, för dig som inte kan få pengar någon annanstans, hjälp med. Det finns ju, det är ju reklam om det. Mm. Vad heter de då? När banken säger nej. Ja, när banken säger nej. Mm. Vilka är det då? Vad heter de? Hjälp mig. Va? Ja, Blue Step. Det är så fult i samhället. Blue Step, då körs i radioreklam då på morgon och på eftermiddag. När folk sitter i sin desperation och skuldsatta i sin bilkö. Och allmänt deprimerad så här. Blue Step. Kommer att hjälpa dig med livet. Om du tar småhållare till kreditupplysningen. Ja. Ja, och så här. Det var det jag tänkte komma till. Jättebra att du tog upp det. När jag skulle, när vi flyttade in i vårt hus. Så hade vi tagit många olika krediter på saker. Va? Vi hade köpt en trädgårdstraktor. På räntefria avbetalningar. Jag hade tagit många räntefria avbetalningar. Plus huslån. Då var det så här att när jag skulle köpa glasögon, upptäckte ju faktiskt i 30-årsåldern att jag behöver glasögon, ja, för att inte få ont i huvudet liksom, när jag läser sånt där. Det är ganska sent påtänkt, va? Så märkte jag. Då skulle jag köpa glasögon också på delbetalning. Då fick inte jag den krediten beviljad. Det var helt sjukt det. För då hade jag har ju ganska bra lön och sådär. Och det var ju bara för, så jag var tvungen att casha om det. Det var bara för att har man 4 eller 5 kreditupplysningar inom en kort tid från företag, då får man inga mer krediter. Det är jätteviktigt att känna till. Det kanske ni råkar ut för någon gång. Ja, men alltså, får man inga alls? Jo, efter ett tag. Det är en säkerhetsåtgärd så att inte en människa ska kunna låna en massa pengar samtidigt. Så ifall du får, jag tror det var 4 eller 5, det där kan ändras nu och det här var ju för några år sedan. 4 eller 5 olika lån samtidigt på en kort tid. Då säger de nej sen. Då får du inte ta med, oavsett om det är bara typ 200 kronors kredit eller 1000 kronor, 2000. Det kan man säga till jobb då kollar de ibland sånt där. Ja. Så är det. Jag menar, om en arbetsgivare söker, kan ju kolla upp det. Jag kan ju kolla upp vem som helst och det har jag gjort. Jag gjorde på en gammal chef för länge sedan. Det var inte så populärt, men jag gjorde bara för att säga att ni är fan dum i huvudet. Ni har slavliknande villkor, så nu ska jag verkligen ta reda på vad ni tjänar jämfört med oss då. Jag var kanske lite omogen och naivt av mig, men jag vill liksom signalera att ja, ni pratar bara skit liksom. Jag behöver inte berätta vad det är för arbetsplats. Men det gjorde jag. Det var väl omoget i och för sig. Så jag inte har gjort samma sak idag kanske. Men, så alla kan ta kreditupplysning på alla. Och det gör man ju. Undvik. Det är så här. Ni har ganska tufft idag, va? Folk tar kreditupplysningar på er. De försöker att titta om ni tidigare straffat. Via det här. Det som är uppe nu igen. Som man kunde söka på folks belastningsregister. Det pratade om i fjol. Det finns ju uppe nu. Folk tittar ju på, de kan även kontakta liksom olika domstolar och försöka få ut om ni är tidigare dömd och så vidare. Det är ganska jobbigt, för att råkar man ut för någonting, då är det ju svårt att få jobb sen. Faktiskt. Det är ju det. Om man inte kommer från ett jobb till ett annat, då man har rekommendationer, då kanske man inte blir kollad på samma sätt. Men är man helt ny då blir man kollad på alla de här sätten. Så sätter inte i några svåra situationer här. Det här fallet kanske inte var så spännande, just för att det var ju samma beslut hela vägen igenom. Jag hade för mig när jag läste det här för ett tag sedan att det här var olika beslut olika igenom. Men ni kommer få titta på andra fall inom sånt här. Jag ska pausa här, för nu kommer jag komma in på något helt annat här.